Hej YouTube! Idag ska vi göra lite bromsunderhåll här. Ytterligare lite service på den här gamla 940. Jag har handlat på mig här över tid också lite olika bromsdetaljer. Det här är ju lite olika på olika bilar. Idag vet jag ju att jag har Lukas bromsar fram. Och bak är det väl någon sorts standard som har suttit i på alla modeller då. Så att, men det, man kan ju ha Bosch Bendix eller Lukas-varianten då. Och det där är ju egentligen tillverkare. Så att här till exempel, jag tror att bakbromsarna brukar ju kallas för AT-OK som sitter standard då. Men AT är ju en tillverkare. Så här har jag ju bromsklossar bak. Alla bakbromsar är kompatibla. Men fram har jag ju Lukas och det är ju inte kompatibelt med Bosch Bendix då. Men vi hoppas att det här är sådana som kommer passa det fram i alla fall. Fritech Girling står det här då. Så det står ju inte Bosch Bendix i alla fall. Så jag hoppas att Girling och Lukas är kompatibla. Fram behöver jag nog inte byta bromsklossar just nu, men det kommer ju komma en tid för det också. Jag har köpt nya luftnipplar. De korta, lite tjockare. Där fram då. Vi får se om det här passar när grejerna är isär. Så var hjulet av. Jag visar inte här att jag har hissat upp bilen. Pallbockar är under. Här har vi då bromsoken. Och man ska ju tydligen kunna se här då på bromsoken fram att vilken typ av ok man har beroende på om det är en sån här skåra i dem eller om det är två stycken öppningar. Här står det i alla fall Lukas och här står det Volvo. Så jag är ganska säker på att detta varianten är den Lukas-varianten då och inte Bosch Bendix-varianten. Bosch Bendix ska ju ha två sådana här öppningar tydligen då. Så, jag tänkte också visa en grej. Men här står det ju tydligen Lukas. Och då är det en tillverkare och det är ju... Det finns ju flera andra tillverkare som är kompatibla då med Lukas-systemet. Men det betyder ju att man inte har Bosch Bendix. Däremot om man tittar på bromsservon här. Så står det ju Bendix på den. Och det... Har jag läst någonstans någon som säger att man kan titta på bromsservon vad det står där. Men bara för att man har en Bendix-servo så betyder det då inte att man har Bendix-bromsok på. Tänkte väl också säga att bromsnipplarna här då har jag faktiskt varit på smörj och förlossat allihopa. Alla fyra runt om för att veta att jag får loss dem. Så där blir det lite fusk. Då är vi redo att demontera lite här på höger fram. Det man behöver göra här är ju lossa här först då 12-ans hylsa på själva glidpinnarna här då. Det är ju enklare att lossa dem bara lite grann av de muttrarna här ute medan oket sitter på plats än att behöva hålla fast det sen när man ska lossa det. Så bara lossa de här lite grann då, en där uppe och likadant på glidpinnen nere. Sen tar vi loss hela bygeln. Här då som sitter med insekts, 10-ans insekts. En bult här bak och så en nedanför då som vi får ta underifrån. Så får vi loss hela oket och bygeln. Så, fick flytta lite på kameran bara så man kommer åt ordentligt. Så nu är den loss här nere också. Så det är ju lättare att lossa sådana här hårt sittande grejer när grejerna sitter fast. Så därför tänkte jag bara lossa de här lite grann innan jag lossar på bygeln. Och får loss hela paketet så ser vi ju här på, kan vi ju titta på baksidan sen då. Men nu är båda de här lossade i alla fall på glidpinnarna här. Så nu tar jag hela bygeln. Ja, det är de här insektsskruvarna som sitter här bakom då. Så kollar vi baksidan sen. Insektsbultarna är borta i oket.
Då är det bara att se till här om man kan få av det. Nu sitter det ju lite tajt här. Bromsklossarna kommer ju... Man kan ju ta och bända lite lätt med en skruvmejsel på bromsklossarna här då. Men då är det ju risk att man liksom skadar beläggen och sånt här också då. Så ett sätt att göra är att man ska kunna klämma på här också då. För att få det att gå tillbaks om det går lätt. Och när det har suttit på ett tag så här så går det väl inte så lätt. Men det verkar ju som det lossar lite grann i alla fall. Vi försöker få det att hoppa av här. Och jag har ju redan här också som ni ser lossat. Så att den här ABS-kabeln lite grann från hållaren i bromsslangen här nu när jag drar. Så att jag inte drar i ABS-grejerna här. Vi vill inte att de ska gå sönder. Så, nu börjar det komma här. Där har vi den uppe. Då ser vi på baksidan här. Här har vi då de bultarna där vi kan separera hållaren från oket. Som sitter på skruvade in i glidpinnarna då. Så att, och här hade vi ju då där insexbultarna satt. Så att vi separerar detta och försöker få isär lite. Vi glider ut det så här. Så. Där kom ju då bygeln med beläggen. Då är det bara slipa och göra ordning detta. Vi kan ju ta av de här också kanske. Ska jag hämta en annan skruvmejsel. Det är bara att lyfta på den här gummidamasken. Och den här är ju ganska gammal och trött nu. Så att man får vara försiktig här så man inte gör sönder den. Lyfter på den och så drar ut de här glidpinnarna helt enkelt. Så, det blir en ny kameravinkel här. Jag har vänt lite grann på er. Jag tog loss de här bultarna som sitter här i glidpinnarna. Så gick det enkelt då dela på hållaren och oket. Så nu har jag hängt upp oket här istället. Tagit ner hållaren som vi hade hängandes förut. Bromsbeläggen följde ju med här. De verkar sitta ganska ordentligt och här ska det väl egentligen glida på de här bläcket som sitter här. Men de här sitter på sin plats. De flyttar inte på sig första taget. Så det här är ju kanske något man ska se till att smörja upp här också då. Kanske fila lite på belägget här ute och smörja dem här i kanterna där de ligger emot. För där ska de ju egentligen röra på sig då och oket ska ju pressa dem här då. Framåt och så att de kan åka ut igen. För att rör de inte här på sig så blir det ju att oket pressar ihop dem. Och sen så åker de inte med ut igen då när man släpper på bromsen. Så. Yes, och egentligen när man har isär så här så borde man ju motionera de här oken. Det är väl sånt som funkar bara på gamla Volvosar. På de här äldre grejerna så kan man ju sätta en tång här. Kanske sätta något emellan så man inte skadar den här gummidamasken. Och klämma in det. Nu är det ju ganska i bott här. Och sen trycka på bromsen så det åker ut en bit. Inte för långt då så att hela kolven hoppar ur här då. Men trycka ut det en bit och sen trycka in den och trycka ut den och trycka in den. Så att den får gå en lite längre resa än vad den vanligtvis gör då. Och på så sätt motionera den lite grann och få den att gå lite lättare. Men nu städar vi upp de här lite grann i alla fall. Har vi en liten tunn skruvmejsel här. Ska vi lyfta lite lätt på den här gummidamasken utan att göra ett jack i den. Så. Så lyfter man upp kanten här lite granna. Så. Så är det bara att dra ut dem. Där var ju den övre. Och så gör vi likadant på den undre här. Lite svårt att se vad man håller på med här med handskar och kamera och alltihopa. Men bara jag inte gör sönder gummit för jag har inga nya. Kanske borde ha bytts de här egentligen. Här var det inte så glidigt som det kanske känns som det har kommit in lite rost här. Den verkar sitta fast den här glidpinnen.
Ja, så kan det ju vara när man inte har underhållit grejerna. Då har den fastnat, den pinnen. Får vi försöka ta ut den och hoppas att vi kan få ordning på den. Sätter den i skruvstädet helt enkelt och försöker få loss den. Och så får vi se om vi kan få ordning på det, smörja upp det. Men så plockar man isär dem. Så tänkte jag visa lite hur man tar bort det här monteringsbläcket här då. Så, och då blir det ju motsvarande sätt då när man stoppar tillbaks det här sen. Stoppa i det bakifrån och så i med den och sen puttar upp den här veckade ändan. Så, och det här ska vi ju tvätta av. Se till så att det är fina ytor här så att beläggen kan glida på det. Olika verktyg är då stålborste, en skruvdragare med en sån här rondell på, 1000 gånger enklare. Helt klart värt att skaffa sig. Sån här kan man ju också köra med. Den är inte alls lika trevlig för den vill ju bara åka iväg åt sidorna. Det är mycket enklare att köra med en sån här som redan är på sidan och man kör på med den så här helt enkelt. Och snabbt går det. Mycket snabbare än att hålla på för hand. Så. Det här var bara ett exempel. Det dammar och ryker här och jag vill inte förstöra mina grejer, så jag flyttar undan videon och visar resultatet efteråt. Men jag kommer köra lite så här och ta loss det som är löst. Undvika att ta på damasker och annat som jag inte vill skada då. Det är ju bromslangen här och damasken i princip som vi behöver vara försiktiga med. Så gör vi rent både oket och bygeln här. Och ja, i övrigt här har jag borstat av oket lite grann nu. Jag satsar ju inte på att göra något supersnyggt här, men nu är den värsta lösa grejerna borta här i alla fall. Och förhoppningsvis kan färgen fästa här lite grann på. Ska väl tvätta av här någon med brake cleaner eller aceton eller något. Få bort lite av allt dammet som ligger här på. Så här ser det slutresultatet ut nu då. Slipat lite här, städat av med kraftrengöring så att det inte är massa damm kvar. Börjat måla här första omgången och visa här på andra sidan. Så här ser oket ut innan. Ja, bara duschat i kraftrengöring så fick av en jädra massa damm som satt kvar då från slipandet. Men det är ju inte helt rent fortfarande. Här är bunken jag höll under när jag duschade med kraftrengöring och det kom ju ganska mycket skräp alltså. Så, då har det hängt och torkat en liten stund, en halvtimme eller något. Och det känns helt torrt, men dammtorrt är det väl nu. Har sölat lite på damasken här. Så ser det här ut. Och här då. Väl nästa gång. Det blir bromsfix på denna bilen. Får det väl bli. Renovering med nya gummin och sånt i bromsoket här. Så köp ett renoveringskit. Men för denna gången får det vara bra så här. Nu målar vi på en omgång till. Det här var alltså första lagret avklarat. Ja, ganska knuggligt och fult, men det är ingen som kommer titta jättenoga på detta sen ändå. Och det här är ju inte kanske för syns skull, utan mer för att bromsa förfallet så att säga. Så att, men vi ser vad som händer när vi målar på ett lager till eller två. Så, då tänkte jag visa i detalj här hur man monterar ihop det här bromsoket och så sen. För de som är intresserade av det. Nu har vi ju bygeln löst här. Bromsoket löst. Slangen sitter på. Nippen sitter i här som kommer byta sen. Men vi börjar i alla fall här då. Monteringssatsen.
kommer jag montera tillbaks de gamla grejerna här då. Men som man ser här på oket så finns det ju en sida där det sticker upp. Och en plan sida då. Så då ska den ju sitta så här då. Med den plana sidan hit. Och den ska ligga över den här kanten. Så vi kommer ju stoppa i den här bakifrån här under då. Skjuta den så långt hit vi kan. Peta upp den här och så hänga över den över kanten. Det är första momentet. Får vi se hur kämpigt detta blir. Jag ångrar mig här faktiskt. Jag säger att första momentet är att ta fram rörtången. Och så klämmer vi in kolven här lite grann så att den är bort. Det behöver vi ju sen också då för att kunna få på. Speciellt om man sätter på nya bromsbelägg så kommer ju kolven vara mycket längre ut. Och då när man sätter de nya beläggen så är de bredare än de gamla man tog av. Förhoppningsvis. Så fick vi lite mer utrymme här att jobba med. Nu måste vi alltså backa in den till höger här. Och så att vi kan få igenom den här flärpen här då. Så, nu hoppade de här ner och la sig då. Tittar vi på andra sidan. Här sitter det ju så här. Och då är det nästan på plats. Men den här ska ju upp här på då. Så vi tar och trycker lite här med skruvmejseln. Så. Där hoppade det på plats. Då har vi mittenklipset här från monteringssatsen på plats. Nästa moment som involverar bromsoket här då. Är ju att montera ihop det här med hållaren. Och då är det ju de här två hålen här. Där glidpinnarna ska sitta då. Där har vi då hålen för glidpinnarna. Så det här gäller ju nu då att om man har haft någon rost eller så här i så har man ju gjort i ordning och slipat. Tar vi då lite fett och stoppar i här nu då. Fettet i. Här har jag min övre glidpinne. Då har jag lagt lite fett här innanför gummidamasken eller alldeles för mycket fett. Men alldeles för mycket är väl lagom kanske. Så vi stoppar i den här i hålet här. Och så får vi trycker vi ner lite för att försöka få damasken att hoppa på här på den här kanten. Så, och då kom det överflödiga fettet ut här. Men i bästa fall så är det nu lite fyllt här inne då. Trycker jag lite så här så det hoppar upp lite i här som förhoppningsvis förhindrar att den rostar fast där igen. För det var ju en glidpinne som satt fast. Och det var precis här uppe som den hade rostat fast då. Det kommer ju in, läcker in här då. Så den satt ganska ordentligt. Men det var bara en liten bit här uppe. Så hade den fått lite mer fett på sig så hade man undvikit det. Gör likadant med den undre här. I med den och trycker till så att gummit hoppar på här på kanten. Så, vi torkar av lite grann här. Man får ju vara försiktig nu, det ska vara fett och insmord på vissa ställen. Men det får ju absolut inte komma på bromsklossarna. Så att har man för mycket så är det lika bra att plocka bort med en gång. Så riskerar man inte att det kommer på fel ställen. Så ser vi då de här trappan som är här på insidan. På den här hållaren. Och där stoppar vi då i våra såna här belägg. Och det är ju här som bromsbelägget ska glida sen då. Saknades ju en på den här sidan. Så att här är ju en splirans ny från Biltema. Från ett nytt monteringskit. Och här ser man ju att de här pinnarna är lite böjda. Så nu är det bra om man har haft gummihandskar på sig då. Så att man kan byta här. För att nästa moment är ju att hantera bromsbeläggen. Och jag har förfixat lite här så att det inte skulle bli så himla tråkigt. Här på bromsbeläggen så är det ju liksom på Volvo i alla fall två öron på dem så här. Så här slipar man ju här ute för att få en jämn plan yta. Ta bort all rost, ta bort alla grader på sidan och sånt. Så att
det får alla möjligheter att glida fint här sen då. Och här tar man ju något och smörjer med, till exempel kopparpasta då. Eller vad man känner att det är bra grejer. Bara någonting så att det hjälper till att det glider där och att det inte fastnar. Och inte för mycket då. För att då är ju risken att det hamnar på bromsbelägget eller själva beläggningsytan där, som slitytan. Och där ska det ju absolut inte vara någon smörja. Utan så, då har vi kopparpasta på ändan. Och här bak brukar folk lägga lite fett också. Eller någon smörja. Så att ja, här har vi ju originalnumren. Så att tydligen Volvo original bromsbelägg på denna då. De var ju ganska fina, så jag sätter tillbaka de gamla även om jag har nya. Så vi ska göra likadant på det andra belägget här, som jag också har förslipat. Lägga på lite smörja här så det glider. Där var det på den. Insmort båda öronen här nu då. Och det är ju nu man verkligen inte ska hålla på och kladda på själva beläggningsytan. Någonting som man ska ha när man håller på med bromsar här då är ju brake clean. Så, det sista vi kommer göra sen är ju att tvätta bromsskivan. Så att den är ren. Men det väntar vi till allra sist. Och så försöker vi undvika att pilla på den så att vi inte får dit mer fett än nödvändigt. Så. Ska vi se här då. Hållaren ska ju i bromsoket så här sen då. De ska ju möta varandra så att glidpinnarna hamnar i de här hålen här uppe. Och här emellan så ska ju då bromsbeläggen sitta. Och då ska de sitta åt detta hållet så att den här flärpen här som sticker ut, den ska ju hamna i det mittersta monteringssatsgrejen vi satte där då. Så den ska ju trycka in så mot den. Så därför ska vi ju stoppa i beläggen åt detta hållet då. Ska vi se här. Jag kan byta hand lite granna. Se om vi kan visa här. Så. Då stoppar jag i den i det här. Så sitter det sen då. Det man kan tänka på här då är ju att försöka kanske sätta dem så långt ut som möjligt. För ju längre isär de här sitter, ju enklare blir det ju att få på det här sen när vi ska ha på det på bromsskivan. Och de ska ju sitta ganska lösa här, för de ska ju kunna glida här lätt. Och det är kanske så man skulle ha börjat med att fästa det med en bult och sen montera i alltihopa. Men ja, så här brukar jag göra i alla fall. Så, fäller man upp det. Nu hakar vi loss det här. Så. Så ska vi få in den sista glidpinnen här också. Och då fjädrar ju det lite granna. Och det är nu vi får trycka ner det. Och sätta i den här sista översta bulten här då. Så, då är de fästa här. En sak till att kolla på här nu då är ju att så som man har tänkt sätta på oket sen då, att man inte har skruvat bromsslangen. Krok här igen. Hänger vi den i bygeln. Så, nu har vi ju preppat oket här. Nu har vi ju en sak till då att göra. Och det är ju nu ska vi sen montera fast de här bultar genom de här hålen. Sen då bak här på spindeln. Men det vi ska göra hur som helst är ju att köra brake cleaner här på skivan. Duscha den ordentligt. Och torka bort all smuts här då. Så kanske vi får duscha den lite sen. För om man torkar med papper så här så kommer det ju pappersludd. Och det finns ju massa skit på den här. Så att det är bra
Vi ska ju självklart göra rent på baksidan också. Orkar man inte plocka av skivan så har man ju möjlighet här medan oket är av och spraya bakifrån och rulla på den här då. Och spraya brake cleaner och torka där bak då. Men här kan vi lika väl plocka av den här. Ja, jag tänkte inte roa er med när jag stålborstar här. Jag gör rent lite här så återkommer jag. Så, då har vi gjort lite snyggare här. Tänkte passa på att säga, den här bilen som ni ser här har ju ABS. Då sitter en sån här ring innanför med piggar på. Och det är de här piggarna som sen passerar en liten pinne som sitter här på framsidan. Som är monterad bakifrån här. Som då mäter om, när de här passerar då här. För att se om snurrar hjulet eller inte. Och det är så den kan räkna ut om vi glider med något hjul istället för då. Medan de andra rullar och sånt där då. Själva bromsskivan då. Har gjort rent lite grann här. Sprayat med brake cleaner och torkat och så. Så att den ska vara fri från fett nu. Innan jag gjorde det så slipade jag lite grann på den här också då. Och det kan man ju se här då när man plockar av skivan. Att det är en bit som är liksom blank. Och sen så är det rostigt. Och så längst ut brukar det sitta en kant då. Och om det är en förhöjnad där så slipa gärna bort den. Och likadant på baksidan då. Sätta tillbaks den. Så, nu pillar vi inte på den då. Nu vill vi ha den här fettfri. Likadant då beläggen. Det som ska göras nu då är ju att få på oket på skivan. På med det här då och så sen skruva fast det med de här insexbultarna då. Och då börjar vi med att sätta Loctite på dem. Framförallt så finns det ju en grej man ska göra direkt när man har satt på däcken. Efter man har mekat med bromsar. Och det är ju att gå starta bilen och så trycka upp och ner på bromspedalen så att man trycker ut kolven tillräckligt mycket för att beläggen faktiskt tar. För det är ju ganska taskigt, speciellt om man skickar iväg någon annan med bilen, lånar ut den till någon. Och så åker de en bit och så trycker de på bromsen och den går hela vägen till golvet och det händer inte ett piss, de får inte stopp. Då blir de ganska överraskade. Pumpa på bromspedalen med bilen igång för då får ni ju hjälp av bromsservon. Så att kolven åker ut. Man alltså stoppar bulten här i först i spindeln. Och sen så skruvar man in det. Ser att det är gängat här i hållaren. Så. Först på med den. Så. Och sen ska man hitta rätt läge då. För att komma in rätt. Ska vi se här. Kan man använda en sån här. Tians insektsnyckel här. En sista kolla på våran bromslang att den ser ut att sitta bra och inte vara tvinnad. Så vi inte har skruvat oket ett helt varv. Och så, nu passar jag på att dra åt lite grann här då. Vi har ju gänglåsning på så man behöver lite dra för kung och fostland här för att man ska ju kunna få loss det sen också. Men bara så att det sitter. Det finns säkert ett moment för det här. Om det är någon som vill vara sån. Så, då går vi direkt till den nedre här. Försöker se till att den är dragen också. Så vi inte glömmer dra. Någon. Så. Och nu sitter ju oket på plats då. Nu ser vi till då. Dra fast de här bultarna till glidpinnen. Och här kanske man skulle ha haft ett spärrskaft även här. De går ju. Men ja, spärrskaft är ju lite lyx när man jobbar med sånt här. Det räcker med lite fasta nycklar. Det enda lyxverktyget man behöver är om man ska ta loss bromsrören från bromsslangen. Att man då har en öppen ringnyckel till det. Nu sitter det på plats då. Kan vi passa på att sätta fast den här lilla hållaren här som jag tog loss. Innan för att vi inte skulle hålla på att dra i ABS.
kontakten. Så. Så sitter det snyggt tillbaks. Oket är på plats. Tar fram min kompis här, kraftrengöringen. Tvättar av oket lite grann så att det är rött och fint. Vi vill ju inte ha massa smutsiga smuts på det nu när vi har målat det så himla vackert. Ska vi inte få den här smutsen på skivan dock, men ja, ni har förstått det här med bromsbeläggen, själva beläggningssidan och skivan är ju det som är viktigt att hålla rent från fett och smuts. Så nu har vi ett litet moment kvar här. Det är att byta ut den här, eftersom jag har tömt. Jag har tömt bromsvätskan, så tänker jag, behöver jag ha lossat alla nipplar och tänker sätta i en ny nippel här. Bara för att undvika att de rostar fast i bästa fall då. Kostar jag på med nya nipplar. Men i övrigt sen så är det på med däcket. Jag kommer ju förstås behöva fylla på bromsvätska och lufta. Men har man bara tagit loss oket här så behöver man inte göra det då. Man kanske bara tog loss det för att byta bromsbeläggen för de var slitna. Så glömmer man ju inte sen då att starta bilen och pumpa på bromspedalen så man trycker ut kolven här då. Det är väldigt viktigt att komma ihåg det. Men sen är ju det här momentet klart. I princip då. Jag kommer fortsätta här. Glöm inte pumpa på bromsen.